spill i soffan med den begynnande buken i vädret. Och då är det en annan kvinna som börjar tänka: gifter jag mig verkligen med ett fredagsmys? Gifter aldrig tjej med en man ni tycker om, han blir alltid någon annan än av vardagen kom. Det är knappast rätt att kalla någon tjej för feminist, bara för att hon har fattat att ett giftenskap det kan vara trist. Just en stund när du förmodar att du kysst din lille prins, förvandlas han till groda för att du hot mot vad man minns. Om munnen som du kysste på en rosen kindad grabb ska förvandlas till en portigång för stanker och kebab. Du är rosen i hans hjärta, du är hans förgät med dig, men han börjar svart och undra vad han någonsin såg hos dig. Och du undrar själv detsamma när du ser på hans figur som han snörper med Adidas shorts som han har vuxit ur. Där gifter aldrig tjej, varje man är likadan, han går klädd som en supporter när han är en huligan. Där räcker med att ta en titt på fotot i hans pass för att le och kunna tänka att ett äktenskap det kan vara kass. När han säger att han struntar i om han blir miljonär, har hon fattat att han stannat i sin yrkeskarriär. Och när han själv har givit upp ska han förverkliga sig själv, där går han på en jaktkurs men han skjuter ingen älg. Han ser ner av fel och brister fast han får en sämre syn. Han glor på sämre trisen fast han håller i menyn. Ska dessutom alltid styra och bestämma allt ni gör, och den som alltid står i centrum brukar kissa utanför. Nej, gifter aldrig tjejerna är inte värt, ta syssla med något annat som är lätt att hålla kärt. Gå på singelbar, lev ensam eller snor när han ska, men gift dig aldrig med ett taskigt exemplar. Han ska styra och vara medelpunkten i allting som ni gör, och den som alltid står i centrum brukar kissa utanför. Vi var ett gäng som skulle åka väg till någon stad och kanske kombinera det med lite sol och bad. Här skulle smällas pengar så det var en god idé att flyga ganska billigt, så jag googlade på det. Flyg för kvinnor, barn och män, tänk att flyga vart man vill för bara 100 spänn. Jag gick till deras webbplats och där jag kunde se att priset inte riktigt blev det här annonserade. Det framgick med sån självklarhet jag borde fattat att till priset ska man alltid lägga till en flygplatsskatt. Lågprisflyg för folkgalens män, tänk att flyga vart man vill för 400 spänn. Så hoppade jag loss med HBR, löste extra tillägg så vi slapp sitta isär. För väskorna betalade jag extra för transport, löste en försäkring om något skulle komma bort. Lågprisflyg för kvinnor och barn och män, tänk att flyga vart man vill för 1100 spänn. Klick från detta fynd, då såg jag det var Skavsta som det gick från, fan vad synd. Men priset var ju ända som en ändå stor rabatt, och att ta sig upp till Södra kan vara kul en tisdag natt. Man får fatta att det var länge sen som man kunde flyga under 1900 spänn. Jag kände jag manuellt på Skavsta 0541 och fick betala extra för jag hade inte sett. I fixed på webben stod det: read before you sign, there will be extra charges if you don't check in online. Om jag hittat läsglasögonen, då hade jag fått flyga under 4000 spänn. Men så lappade vi en del och skulle få ut, men stjolarna trängde oss tillbaka resolut. Han skrev med myndig röst, jag som en jävla tjänsteman: har ni inte löst ett trapptillägg så hoppades ni kan.
det är ett alternativ så länge som man kommer fram och håller sig vid liv. Man får vara nöjd med det man får och bättre än att åka med tåg som aldrig går.